Välkomna till veckans språkpromenad. Idag är det den 10 februari 2024. Och det blåser. Ja, men det är vackert, eller hur? Det blåser, det är kallt, det är mulet om man tittar. Så att det inte ska blåsa. Men i alla fall, solen skiner inte. Det är mulet. Det blåser. Det regnar inte. Det snöar inte. Och det är kallt. Det är kanske -5, men det känns som -10. Det är kallt. Det känns kallt. Jag fryser. Det här är Stockholm. Varsågoda. Välkomna till Stockholm. Sveriges huvudstad. Där borta är det gamla stan. Där borta är det gamla stan. Jag kan vända kameran så kan ni få se. Så. Lite trevligare. Där borta är det gamla stan. Stockholm. Där är det centrum. Och här är det Stockholms stadshus. Stadshuset. Och där är det... Eller rådhuset. Jag blandar ihop. Det här är rådhuset. Det är rådhuset. Och där borta är det Kungsholmen. Det är det jag också brukar promenera. Och vi står högst upp på söder... Söder. På söder. Det är en plats där man kan... Utsiktsplats. Det är en utsiktsplats som man kan stå högst upp och titta över hela Stockholm. Där är det tunnelbana. En tunnelbana. Tunnelbanetåg. Strandvägen på Kungsholmen menar du? Då är det där borta, Strandvägen, Kungsholmen. Så här brukar det vara mycket folk när det är sommar, speciellt inte nu när det är vinter. På vintern är det kallt och det är inte så många turister här. Och just nu så, men på sommaren är det många människor här. Mycket folk och de vill ta bilder, de fotograferar sig. De tar bilder. Så det brukar vara många som står här och tar bilder på varandra. Sen lägger ut dem på Instagram. Eller, men vi ska promenera, eller hur? Vi ska gå. Vi kan inte stå här. Dessutom så blåser det. Tanken är att vi ska gå till Gamla stan. Vi ska försöka komma till Gamla stan, hinna dit. Det är inte så långt att gå. Jag har tittat på Google Maps. Och det är 15 minuter att promenera. Men för mig kan det ta 30-40 minuter. Så jag planerar. Jag planerar att promenera dit 30-40 minuter. Om 40 minuter ska vi vara då i Gamla stan. Så vi går. Vi börjar gå. God morgon allihopa. Idag promenerar vi i Stockholm. I Stockholm är det kallt. Det är -5, men det känns som -10. Det känns Marieberget, ja. En av de högsta utsiktspunkterna. Exakt, i Stockholm. Så vackert. Lång resa från Märsta. Ja, faktiskt. Titta vilka stora fönster. Jättestora fönster de har. Det är inte så lång väg från Märsta. Det tar kanske 40 minuter med bil. Allt är ganska nära här. Och det är inte så mycket trafik lördag morgon.
inte så mycket trafik. Ja, det här är Monteliusvägen. Monteliusvägen står det. Det är här vi var. Monteliusvägen. Och den här gatan heter Bastu. Bastugatan. Bastu. Bada Bastu. Bastugatan. Så. Våren hänger i luften. Här är det fortfarande vinter. Det är mycket vinter som hänger i luften. Faktiskt. Det är inte i närheten. Det var lite varmare för någon vecka sedan. För en vecka sedan. Men nu är det kallt igen. En bar. Det fanns en bar precis intill. Det är lite högre, men det är fortfarande lite tidigt för en bar. Ja, men det är ju det. Det är lite tidigt. Det är helt okej för ett café kanske. För att ta en kopp kaffe, men inte för en bar. Det är säkert stängt. Hej, välkomna till alla nya. Det ser halt ut. Vad är det här som är bar? Det ser också ut som en restaurang. Nej, okej. Det är inte halt alls kan jag se. Det här är det en massa stenar, ser ni? Det är jättesvårt att gå på de här. Men också svårt att cykla. Eller när mina barn var små så hade vi ju barnvagn med oss. Det var jättesvårt att ha barnvagn här. Titta här. Bastugatan. Och det är uppförsbacke. Men vi går, det här är nedförsbacke. Nedförsbacke. Barbara skriver att det är plus 7 grader i Tyskland och fåglarna sjunger. Ja, det finns inga fåglar här. Alla fåglar är borta. De gömmer sig. Det är så kallt. Det är en cykel som står där. En barncykel. Kolla här. Det är fint faktiskt. Det är jätte. Det står Bellmansgatan. Det är trevliga gator. Mycket fina gator. Man kan promenera här. Bellmansgatan. Bastugatan och så vidare. Olika gator. Man kan gå runt, man kan läsa gatunamn. Vad de heter. Så, vi går sakta, sakta. Det är därför jag säger att det kommer ta lång tid innan vi kommer till Gamla stan. Vi går till Gamla stan. Vi är på väg. Vi är på väg till Gamla stan kan vi säga. Vi promenerar, vi går dit. Vi går, vi promenerar. Det är jag som går, men ni är tillsammans med mig, eller hur? Här finns det också en liten plats. Inte torg, men jag vet inte, lite, en korsning. Med några cyklar. En cykel, en till cykel där borta som är parkerad. Vad står det? Överallt så finns det såna här skyltar med lite historia. Det här är gamla bilder från gamla tider. Och det finns information. Bastugatan, Prysgränd. Prysgränd. Det finns också information på engelska om man vill läsa. Men vi fortsätter. Aha, okej. Okay. Ganska långt väg att gå. Men där framme, ser ni, där finns en trappa upp. En trappa upp. Vi ska gå och kolla, vi kan ta en hiss istället. God morgon, god morgon. Så, vi fortsätter gå. Som sagt så är det bara minus 5 grader, men det känns jättekallt. Det är på grund av vinden. Vinden, det blåser. Så på grund av vinden känns det kallt. Där finns det en jättelång trappa upp. En trappa upp. Och då står det Maria. Maria Trappgränd. Maria Trappgränd.
Det är en jättelång trappa upp. Man kan träna, man kan springa fram och tillbaka. Och det finns också trappa ner där borta på andra sidan. Så här kan man träna. Ha en träningspass. Titta här. Det här är alltså ett fönster. Det är någon som bor här. Och det är en samling. En samling av, vad heter de på svenska? Kan ni kolla det här? Det är när man syr kläder med en nål. För att inte skada sina fingrar så kan man använda sådana här. Skydd, titta, en jättestor samling. Kolla i lexikon vad det heter på svenska. Jag har ingen aning. Så vet ni vad det heter på era språk? Jag vet vad det heter på ryska. Men jag vet inte vad det heter på svenska, tyvärr. Så det är när man syr för hand. Så inte med symaskin, utan man syr för hand. Och då använder man såna här. För att skydda sina fingrar. Fingerborg. Heter det så? Fingerborg. Okej, jag ska lära mig det här ordet. Men titta, det är en stor hjärnepörstack, exakt. En stor samling. En stor fingerborgar. Okej, bra, bra. Nu har jag lärt mig ett ord. Men det är någon här som bor, som älskar kanske att sy. Eller har det som hobby. Hobby. Man syr kläder. För hand också. Och de såg ganska gamla ut, de där fingerborgarna. Fingerborgar. Fingerborgarna. De såg gamla ut. Så det är säkert en samling från mycket gamla tider. En samling av fingerborgar, exakt. Så, här finns det också en trappa. Det finns trappor överallt. Det är upp och ner man går. Det är lite svårt att gå för de som har problem med, vet inte, benen. Ser ni, här är det uppförsbacke där. Titta vilken backe. Otroligt. Så tänk, här kan man på riktigt, man kan träna här. Man kan komma hit, ta på sig gympaskor och springa. Där kommer det en idrottsman som springer i trappor. Det är faktiskt bra. En bra plats. Eller bara promenera räcker. Man promenerar och så tränar man samtidigt. Idrottskvinna. Kolla här. Vem, vad är det? Ser ni? Oj. Det är alltså en skulptur. Jag vet inte om ni kan se. Jag ser faktiskt dåligt. Jag ska kolla ljusstyrka. Så. Nej, det blir dåligt i alla fall. Jag vet inte om ni kan se mot... Åh, så här. Det är alltså två människor, figurer, med mössor på. Det här är en mössa, två mössor. De står här. Vad är det här? Det vet jag inte. Ingen aning. Det finns inga skyltar här. Jag vet inte vad det är för skulptur. Jag vet inte vad det betyder. Ja, två kompisar. De står här och hälsar på er. Okej, vi går vidare. Vi tar den här trappan. Nej, titta, det finns alltså två alternativ. Man kan ta trappan upp, men man kan också ta hiss. Så det är det vi ska göra. Det är max 13 personer, 1000 kilo hit. Kom igen. Ja, så trycker jag på knappen och hissen kommer.
Det är om du har en barnvagn eller sitter i rullstol. Sen kan du åka hiss. Dörren är nerklottrad. Kom igen. Nu öppnas dörrarna. Jag kommer in i hissen. Och nu ska jag trycka på upp-knappen. Jag räknas inte som 13 personer, nej. Jag är 240. Ska se nu här. Man kan titta på utsikten. Plan 2. Så nu är vi framme. Och nu kan man öppna dörren. Man kan trycka på det här och öppna dörren. Men dörrarna öppnas automatiskt. Jag går ut ur hissen. Från hissen. Titta, så här ser det ut. Där är det hiss och där är det trappa. Så om man vill träna lite så kan man ta trappan. Det är bra motion. Men om man inte kan så kan man ta hissen. Det är bra att det finns ett alternativ. Ett alternativ. Här är det många kontor. Det är ingen som jobbar just nu. Men fast lamporna är tända där uppe. Eller så är det lägenheter. Jag vet inte, jag tror det är kontor. Mikrofon. Jag har ingen mikrofon. Undvik att använda hiss när det är så kallt. Jaha, varför då? Kan det fastna? Ja, det gör inget. Ingen fara. Tror jag. Jag vet inte, om det händer något så kommer väl någon att hjälpa mig. Så har jag er. 250 personer, så det är inte tråkigt alls. Här är det lite musik. Det här är ett hotell. Vi ska se nu, vad är det för hotell? Hilton, Slussen. Hotellet heter Hilton, Slussen. Ligger jättenära Slussen och det är ett stort hotell. Om det blåser, jag förstår att det blåser, men jag vet inte hur jag ska göra. Säg till om det blir jobbigt eftersom jag har ingen mikrofon med mig, jag har glömt mikrofonen. Jag är en dålig bloggare. Faktiskt. Inte proffs alls. Jag har filmat så många i många år. Men jag har inte blivit proffs. Tyvärr. Titta, här är Slussen. Här är Slussen. Där borta är det den där hissen. Katarina hissen. Och så finns det många, vad heter de, kranar, luftkranar, nej inte luftkranar, vad heter de? Så det är ett bygge, här byggs, de bygger den nya Slussen. De ska bygga om här. Och det blir klart faktiskt, det blir klart i sommar 2025 säger de. Sommar 2025 blir det klart. Här finns det många olika restauranger. Den där gatan är ganska populär. Där brukar man gå och promenera. Där finns det också kaféer och restauranger. Här, kolla. Här får vi inte gå. Var ska jag göra då? Här får vi inte gå. Byggkranar. Ja, byggkranar. Jag måste gå över vägen. Och jag ska nog gå dit. Där finns det trafikljus. Trafiksignal. Så det blir säkrare för mig. Det är röd gubbe som lyser. Men nu är det grönt igen. Ja, vi går direkt hit. Så. Nu går vi. Ser ni, det finns alltid en väg. Den här vägen är för gående. För alla personer som går.
Men den här delen är för cyklande. För alla personer som cyklar. Och så finns det en bilväg för bilar. Bilar åker på bilvägen. Cyklar på cykelvägen. Och gående går på gågatan. Gågatan. Sen är det inte så mycket folk ännu. Alla sover. Och det är inte så många turister. Så det är bra att promenera och göra live på vintern. Här. Då ska vi se. Där finns det klockan 10:20. Där kan vi också se hur kallt det är idag. Där är det reklamskyltar. Där är det minus, såg ni, minus 4 grader. Minus 4. Men det känns faktiskt ganska kallt. Där borta är det Slussen. Tunnelbanestation. Slussen. Cykelparkering. 260 elever. Och här är det sandgrus. Så om det blir för halt så kan man ta grus härifrån. Fast det är... Nu har jag smutsig finger. Okej. Men i alla fall, vi ska gå över vägen här också. Det är en korsning. Ett övergångsställe. Turister ska komma på sommaren, tror jag. De kommer på sommaren. Det här är en korsning. Eller ett övergångsställe. Och det här är övergångsstället. Där det finns en... trafikljus. Det heter bevakad. Ett bevakat övergångsställe med trafikljus. Trafiksignal. Bevakat övergångsställe. Men det fanns inga bilar, så om det inte finns några bilar kan man gå över. Inga problem. Om jag reste med tåg eller med bil, jag åker bil. Jag kör bil faktiskt. Det gör jag. Titta, här finns det små hål. Där man kan titta. Kom igen. Så man kan titta. Man kan tjuvkika på bygget. Det finns alltså hål i väggen. För att det här är ett så här staket. Skyddsvägg eller staket. Så... och det här är för barn. Barn brukar fråga, men vad är det där på andra sidan? Vad är där? Vad finns där? Så kan de titta. De kan titta. Lite information om bygget. Vad de planerar att bygga och så. Så, titta. Där faktiskt är det Djurgårdsfärjan. Så man kan ta den där lilla båten för att åka till andra sidan, till Djurgården. Man kan åka, man kan ta båten. Man kan åka tunnelbana, men man kan också ta båten. Kolla, det är så många... Okej. Mycket folk där. Från Fotografiska museet. Jag tror de kommer från... båten. Där står det en Finlands båt, Finlandsfärja. Det är en stor båt som åker till Finland. Den går till Finland och tillbaka. En stor färja. Och många åker båt. Över helgen till exempel. Det är som att ta ledigt. Det börjar, isen börjar smälta. Ser ni? Isen börjar smälta och det spricker. Isen spricker. Det är många sprickor. Man kan inte gå på isen. Jag hoppas att det blir varmare i jul. Ja, men det blir
besöka Stockholm då. Mm. Ja, välkommen. Det är ju varmt på sommaren. Det brukar vara varmt. Och det är jättefint här då i Stockholm. Där är det också en liten båt. Så det är många båtar. Där är också en båt. Och man kan åka båt faktiskt. Det kostar som en biljett. Som SL-biljett. Det är samma pris som för buss till exempel. Buss eller tunnelbana. Då blir det samma pris. En polisbil. Samma pris. Och du kan betala. Man behöver inte ett speciellt kort här. Titta. Det är grönt. Så vi går över vägen. Vi passar på och går över vägen. Så länge det är grönt. Det är bra. Så, jag går snabbt. För att hinna... Så, nu är det rött. Nu får man inte gå. Så. Vad var det jag sa? Just det. För att... Vi går dit. Det här är faktiskt Gamla stan. Vi är nu... Och i Gamla stan. Och vi tar en väg, den där gatan. Gränd står det. Södra dryckesgränd. Vi kan ta den. Här är det faktiskt lite varmare också. Det är lite varmare. Gott bröd. På Gamla stan menar du? Det blåser mindre. Eller hur? Det var det jag pratade om. För att åka buss eller tåg eller båt i Stockholm behöver man inte SL-kort. Man kan betala med vanligt Visa-kort. Till exempel Mastercard eller betalkort. Samma kort. Man bara blippar med kortet. Och då finns biljetten på ditt betalkort, okej? Okay? Så man behöver inte något specifikt, ett specifikt biljett, utan det är samma som betalkort. Det fanns ett bageri på hörnet. Ah, där borta. Ja. Men där faktiskt satt jag och fikade en gång. Jag hade fika, drack kaffe och åt bulle. Här är det uteserveringar. Ryser du inte med den här jackan? Den är kortare än den som du hade innan. Exakt. Den här jackan, den är kort. Jag kan göra så här. Så att ni kan se. Den här jackan, den är kort. Men inte jättekort. Här är rumpan. Så här är min jacka. Den är inte jättekort. Men jag fryser inte. Den är så varm. Men... Vi ska gå till Gamla stan, men grejen är att jag har jättevarma tjocka byxor. Det här är vinterbyxor. Det är byxor som jag har på mig när jag åker skidor. Förstår ni? När det är minus 20 grader. Då är det inga problem. Så det är tjocka byxor. Du kan endast betala med Swish om du har ett svenskt identitetskort. Ja. Nej, jag menar inte Swish. Jag menar om du vill åka tåg eller buss. Då kan du använda ditt Visa-kort. Ett vanligt kort, inte Swish. Utan ett kort som du blippar och betalar. Det blir som en kassa. Så du blippar och betalar för... biljetten. Om jag kan gå in i bageriet, jag tror inte det. Förstår ni, jag är lite blyg. Jag kan inte gå in med kameran. Men här är det ett bageri. Det är sant. Det är konditori. Det här är ett konditori. Café. Och där finns det många goda bullar och allt möjligt och kaffe och så. Och vad är det här? Varför är det vin här också?
Det är ett café där man kan köpa vin. Jaha. Så, och titta, det finns uteservering också. Varför inte? Om det är, om solen skiner så är det väl jättetrevligt att få sitta här och dricka kaffe. Det finns här också en uteservering. En uteservering. Det stämmer, du kan köpa en säsongsbiljett, grundkort, och betala för varje med kreditkort. Exakt, exakt. Med kreditkort. Där är det smörgåsar, bakelser, cappuccino, espresso, glass. Titta, det här är glass. Glass. Och det här är bägare, glass. Eller skål, glasskål. Och det här är glass. Kulor, glass, tre glasskulor och våffelstrut. Gratis reklam för dem. Ja, gratis reklam. Det här är dammsugare. Och det här är en kopp kaffe med fat på fat. Kaffe på fat. Och där finns det bakelser, smörgås, prinsesstårta, kakor, pepparkakor, nötter och så vidare. Varför går jag inte in? Oj, jag tror man måste, jag vet ju inte. Som sagt, jag är inte proffs på sådana här saker. Men jag tror man måste prata först, man måste fråga först och sen säga på lördag klockan 10 vill jag komma in till er, är det okej? Okay? Jag har inte frågat dem så jag vet inte. Om det är någon som jobbar där och tittar på mig nu så kan väl komma ut och vinka. Så då kan jag gå med in. Det är intressant. Kan jag prata med människor? Jag faktiskt, jag tror jag gjorde en gång live med någon kompis. Försökte göra och det blir inte bra. Jag vill prata med er. Jag vill inte prata med någon annan. Förstår ni? Det blir lite sådär konstigt. Så. Vi ska gå fram lite och kolla. Du blir hungrig. Ja, efter promenaden kan jag väl gå och fika också. Jag blir också hungrig. Vad ska du göra efter promenaden? Efter promenaden ska jag åka hem. Då har jag promenerat ordentligt. Vem är det? Vet ni vem det är? Vem är det? Vet ni vem det är? Det här är en skulptur, ja. En staty. Och den där mannen tittar dit. Mannen har glasögon på sig. Glasögon. Ja, trubadur. Evert Taube. Trubadur. Evert Taube. Han tittar ditåt. Vi kan gå och kolla vad är det han tittar på. Eller kolla här. Det här är ju en... vad är det? Det är något typ man kunde ta vatten. Vattenpump. I gamla tider. Vattenpump. Dålig väder. Helt okej väder. Kolla här. Här finns det en massa granar som ligger. Så det är en plats där man kan slänga sin gran. Fortfarande, det är faktiskt februari nu. Och det ligger en massa granar här. Och sen kommer det någon från kommunen eller Stockholm som hämtar upp alla granar som ligger här. På det här lilla torget finns det många kaféer och på sommaren så är det här hela platsen full med stolar och bord. Det här är en stor uteservering här. Det är många ungdomar. Jag tror de har kommit hit med båten. Ah, Swedish fika! Det här är semla. Just det!
Semmeldagen! Hörrni, semmeldagen är ju den 13 februari, eller hur? 13 februari. Det blir både semmeldag, har jag hört, semmeldag och pannkaksdag. Fett tisdag, ja, då ska vi köpa. Då ska vi göra. Du kan köpa en, utan du filmar din kamera, du kan dricka och prata med oss efteråt. Någon gång kan vi göra det. Så det här är semla. Semla. Och det här är pistage semla. Ser ni? Det finns många olika varianter på semla. Där står de och tar bild på. De står och tar bild på semlor. På oss. Det här är det turister faktiskt. Det är turister som åker. Som har kommit hit. Här i Gamla stan så kan man se turister. Men annars så är det inte så många turister. Titta, det här är olika sorter. Det här är pingviner som dansar. Dansande pingviner. Och här är det te. Man kan dofta. Man kan dofta olika tesorter. För till exempel, ska se nu. Jag gillar semlor. Kolla, här finns det olika tesorter. Och man kan... Man kan lukta, man kan dofta. Och det doftar otroligt gott. Så det är olika sorters teer som står där. Och man kan känna doften. Och sen kan man... För tisdag, 21 februari. Nej, en vecka till att vänta. Okej. Okay. Men då blir det... men det blir i alla fall fettisdag och pannkaksdagen. Titta, här är det kanelbullar. En massa kanelbullar som ligger. Och så alla turister går förbi det här kaféet. Och tar bild. De tar bilder på kanelbullar. Kolla här. Nej, inte här. Inte. Det här är, tror jag, den smalaste gatan eller gränden här i Gamla stan. Här är det en restaurang. Det är inte så mycket folk. Det sitter bara en man där och dricker te. Han tittade på oss. Okej, titta här. Det är Morten Trotsegränd. Det står trånga trappgränden. Det här är en trappa. Gränd, det är en liten gata. Så det är en trappgata. Trappgränd. Där kommer det människor med en stor hund. Men vi går tillbaka. Det här är alltså den smalaste gränden här i Gamla stan. 300 elever. Det är väl trevligt. Vi fortsätter vår promenad. På alla restauranger så finns det menyer ute. Utanför varje restaurang finns en meny där man kan titta på vad det är för mat och vad det kostar. Så att ni kan se priserna också, vad det kostar. Det är ju det är precis i centrum. Det heter Morten Trotsig Café. Så till exempel här är det mat, en maträtt. Oxfilé medaljonger med béarnaise, rödvinssås och pommes frites.
Och så finns det på engelska och det kostar 225 kronor. 225 kronor. Det här är alltså meny. Finns utanför varje restaurang och café. Och det finns många restauranger. Det är på båda sidorna. Priserna här är högre än på andra ställen. Det här är en souvenirbutik. Souvenirer. Souvenirer. Man kan köpa souvenirer från Sverige, från Stockholm. Sweden, tröjor, älgar, hästar, skedar, knivar, vykort och så vidare. Och som sagt, många, många restauranger. Det är många som gillar att promenera här. Jag gillar att promenera, eller gillar ibland, okej? Okay? Jag gillar att bo i en liten stad, som Märsta till exempel. Märsta är en liten stad och jag gillar att bo i Märsta. Men ibland är det trevligt att komma till Stockholm och promenera bland människor. Det finns mycket folk. Men det är trevligt att promenera bland människor. Det är trevligt att träffa människor i Märsta. I Märsta är det inte så mycket folk. Det är tomt på gatorna. Ni såg ju, när jag promenerade i Märsta, det är inga människor alls. Men här... Här finns det folk. Så. På gamla... Ja, men man måste... Jag brukar inte äta. Här finns det en hel... För man går in, det är som ett hus. Och där finns det många restauranger och kaféer. Ja. Så det är faktiskt, det är trevligt att bara promenera, titta på människor och kanske sätta sig i något café och dricka kaffe och äta en kanelbulle eller en semla. Civilisationen, exakt. Här är det lite civilisation. Lite annorlunda. Här är det också ett bageri, men det här är croissanger, det här är croissanger. Och lite andra bakelser, olika bakelser. Det står en cykel här, det är en konstig cykel. Här finns det plats för väskor, kanske. Plats för väskor, nej jag vet inte. Churros. Det är mat från olika delar av världen, från olika länder. Just det. Här finns det lite. Den 14 februari så är det vad heter det på engelska? Valentine's Day. Men på svenska heter det Alla hjärtans dag. Alla hjärtan, ett hjärta. Det här är ett litet hjärta. Nej, okej. Okay. Ett hjärta. Där på strumpan, ett hjärta. Så det heter Alla hjärtans dag. Alla hjärtans dag. Så det är den 14 februari. Titta vilken dörr. Den är så häftig. Den här dörren. Kolla. Kolla lite närmare. Det här är ett lås eller handtag. Nej, här är handtaget. Här är ett handtag. Det finns ett lås. Så dörren är men det finns också ett sånt här lås. Det här är ett modernt lås. Det här är ett gammalt lås. Det här är en port kanske. En portdörr.
En superfin och häftig. Man säger häftig. En häftig dörr. Det här är skor. Också typiskt svensk. De är trä. De är gjorda av trä. Träskor. Trästövlar. Träskor. Trästövlar. Ser ni? Det har inte alltså... Eller? Är det trä? Nej, jag tror jag har fel. Det är inte trä. Swedish fika. 50%. 50% rabatt. Och då står det, jag tror sådana här kan man köpa på flygplatsen på Arlanda till exempel. Det här är kakor, sådana här kakor. Det här är godis. Och det här är också kakor. Söta, det är till fika. Men ja, det här är bara ett sätt att sälja. För de finns i alla affärer. För att köpa, här finns det. Man kan köpa glögg. Varm glögg. Te, choklad, kaffe. Wow, vilka dockor. Kolla här. Det är också en souvenirbutik. Och det här är en docka. Många dockor. Och den här dockan, eller de här tre dockorna, de har på sig traditionella svenska kläder. Svenska kläder, traditionella. Och ja, det är souveniraffären och där finns butiker och så det finns massor med grejer. Ser ni? Så alla turister brukar köpa souvenirer ifrån Sverige. Eller ifrån länder där som de besöker. Turister köper souvenirer. Och det finns många turister i Gamla stan. Och många souvenirbutiker. Det här stället är faktiskt ganska populärt. Ett populärt ställe. Det här är ju ja, dräkt. Den svenska dräkten. Kokosbollar. Jag tror det är chokladbollar. Det är en chokladbolle som är... vad heter det? Det är med kokosströssel på. Det här är våffel. Våffel... vad heter det? Det här är alltså glasskiosk. Där man kan köpa glass med våfflor. Glass med våfflor. Just det, jag tänkte gå till Kungliga slottet. Här på Gamla stan finns Kungliga slottet. Dockorna är dyra i Sverige. Ja. Det är många människor, de går runt och fotograferar. Tar bilder på gator, på hus. Kolla här. Och där borta. Kolla där. Kolla betyder titta. Det är en typ gammal kyrka eller något. Man kan också gå in och titta. Det står att det är Tyska Brinken. Ser ni? Tyska Brinken 13. Det här är Stockholm. Det här är Gamla stan. Vi får se om vi hinner till Kungliga slottet. Ni kan se om jag är nära. Jag vet inte var det ligger. Det är stängt. Kanske dörren finns någon annanstans. En annan dörr. En annan ingång. Så det här är en jättehög byggnad. Som en kyrka. Tror jag. Men vi går till Kungliga slottet. Vi går till Kungliga slottet. Så. Ja, det kungliga slottet ligger här någonstans. Och jag vet inte, det är så trånga, smala gator.
att jag, nu vet jag inte var jag är. Var är jag? Jag vet inte var jag är. Riddarholmskyrkan. Jag vet inte, jag såg inget namn på kyrkan. Det är, hör ni ett ljud? Ljudet. Det här är larm. Det är larm. Larmet har gått. Tyska kyrkan. Ja, det måste vara tyska kyrkan. Det var tyska brinken. Tyska gatan. Den tyska gatan. Den tyska kyrkan. Här är det också ett litet torg. Okej, Nobel Prize Museum. Det är ett Nobelmuseet. Här är det också ett populärt ställe för alla turister. Alla som ni ser här. Alla som står här, det är turister, hör ni? Alla de människorna är turister. Ser ni dem? Alla har mobiler med sig, de tar bilder, fotograferar sig. Så jag hade fel när jag sa att det inte är så många turister i Stockholm på vintern. Visst är det många turister. Det är faktiskt jättemånga. Där är det slottet, tror jag. Vi går dit. Ja, ser ni? Det finns en skylt. Det här är Stortorget. Kungliga slottet till vänster. 0,1 kilometer, det är 100 meter. Och Storkyrkan. 0,05. Det är 50 meter då. Och här finns det en papperskorg. Och den här papperskorgen är full. Eller man kan säga att den är överfylld. En överfylld papperskorg. Det här är Stortorget. Stortorget i Gamla stan. Jag tror de där husen, de är klassiska. De finns på alla vikort, eller många vikort. När man tänker på Stockholm så är det de där husen och det här torget. Och det här är Nobelmuseet. Nobelmuseet. Okej, och där var det Kungliga slottet. Så nästa. Nästa Kungliga slottet. Det är som en tunnelbanestation. Nästa station. Kungliga slottet. Åh, vad det blåser. Här blåser det mycket. Det är Kungliga slottet och det är från andra sidan. Många brukar titta från andra sidan. Vi är från slottet är stort. Man säger det är ett slott. Slottet är stort. Och man kan gå och titta på slottet från olika sidor. Från alla håll. Kyrkan, tror jag. Det här är Storkyrkan. Ja, det är kyrkan. Det här är kyrkan. Och det är slottstorget. Och det här är slottet. 700 rum. Det är stort. Och klockan. Vilken tid. Jag tror klockan 12 eller klockan 1. Man kan titta på internet. Ser ni, det här är högvakt. Högvakt. Som patrullerar. De
vad heter det de gör? De vaktar slottet. De går runt och tittar att allt ska vara bra. Kontrollerar. Att alla följer reglerna här vid slottet och ingen gör något dumt. Oj. Oj, de har vapen. Oj. Det är något som händer. De har vapen. Det är något som händer. Hoppas det är inget allvarligt. Nu blir jag nervös. Nu springer det en till. Något här. Alltså något hände. Något har hänt. Brukar de göra så? Det tror jag inte. Nej, aha, vaktavlösningen sker. Det är slottsvakt, de springer. Jag tror, nej, de brukar inte göra så. Jag vet inte vad det är. Då springer det flera. De brukar inte göra så. De springer lite här. Vi ska gå härifrån, tror jag. Det är bäst så. Det är många turister. Något måste ha hänt. Inne, ja, det springer flera. Titta. Något. De springer mycket fort. Fast vänta, vad är det för röda lappar? Så de kan inte ens gå in. Det kanske är en för... Det kan vara en övning, varför inte? Nej, det är lugnt. Jag tror det är en övning. Det ser ut som att de springer i par. Fast det var vapen. De hade automatvapen med sig. De första som sprang. Vi kan läsa på nyheterna, okej? Okay? Så läskigt. Men det kanske, det var en övning. Vi tänker så här, det är en övning. Inget farligt. Kanske något händer. Läs på nyheterna. Nej, det är inget. Jag tror inte det. Fast det springer en till. Nej, då skulle... Där ser ni, det är en till som springer. Någon kanske har blivit sjuk eller något. Ingen aning. Här är en kanon, tror jag det heter. Visst? Lite äventyr, ja. Det här är en kanon, många kanoner. En kanon, många kanoner. Och de står här. Det är många. Och det här är ett lock på kanonerna. Ett lock. Och det är, vad heter det? Svensk flagga. Det är svensk flagga. De är sena till frukost. Det tror jag är inte rädd, nej. Inte alls. Säkerhetspersonal, mycket avslappnad och mycket vänlig. Ja, jag vet det faktiskt. Så det, vi vet inte. Men det är fortfarande mycket folk som kommer in, ser ni? Det är många som kommer in i slottet. Så det är inget allvarligt. Jag tror någon har blivit sjuk. En anfall eller någonting. Hjärta eller någonting annat. Okej, hörni. Klockan är faktiskt mycket. Det var en bra promenad, eller hur? Ibland får man lämna Märsta. Ibland. Inte varje lördag, men ibland. Och ja. Här vid Kungliga slottet
säger vi hej då för den här promenaden. Och vi ses nästa... Ja, det är dags. Där, titta. Klockan är 11 som ni förstår och vi ska avsluta liven. Tack så jättemycket för den här promenaden. Jag vet inte om ni hör vad jag säger. Jag hör inte mig själv, det låter så mycket. Och vi ses nästa lördag, okej? Hejdå, ha det bra. Nu är det bra, nu är det bättre. Och vad det låter, man får nästan ont i öronen. Det låter jättestarkt, precis här vid kyrkan. Okej, hörni, hej då, hej då. Ha det bra. Vi ses nästa vecka.